God morgon och välkomna tillbaka till min kanal. Idag har jag lite roliga planer som jag tänkte att ni ska få hänga med på. Plus att det här är första gången jag vloggar på typ en vecka i alla fall. Och jag vet faktiskt inte varför, det har bara blivit så. Jag har hållit på att packa upp och greja i lägenheten. Men idag är det event som står på listan. Jag har blivit bjuden till Tan Rebels event. Jag ska även tvätta idag i tvättmaskinen, för jag har ju inte någon här inne. Än så länge i alla fall, vi får se hur det blir. Utan det finns liksom olika hus här med parkering. Nej, parkering måste jag säga. Tvättmaskin. Och då bokar man en tid och sen drar man dit och tvättar. Och jag, grejen är att jag har tid mellan 16 och 19. Och 19.30 så börjar det här eventet inne liksom på, i stan på NK. Men jag tror inte att det kommer ta 3 timmar för mig att liksom tvätta och det. För att så mycket kläder har vi inte. Så jag tänker att jag försöker bara och hinna klart så fort jag kan. Annars får jag väl, jag vet inte vad jag gör. Alltså jag, vad gör jag? Ingen aning. Men jag ska göra lite frukost nu i alla fall. Och jag var precis nere och bytte p-skiva. Jag har bara legat och kollat på telefonen nu på morgonen. Klockan är 12. Och jag sa i en annan vlogg att jag måste liksom byta p-skiva var fjärde timme. Tills jag får tillgång till en egen parkeringsplats. Och det är det jag håller på med just nu. Kul. Men det blir skitbra och nu så är jag så jävla hungrig att jag håller på att äta upp mig själv. Och det är väl typ de planerna jag har mest. Men det blir jättemysigt. Ja, jag måste verkligen lägga ett härövel. Alltså för fan, ja, på tal om trollen. Ska ju på liksom eventer ikväll. Men alltså jag måste, jag kan inte komma så här. Och bara ja, så här ser jag ut. Jag har käkat nu i alla fall. Tänkte gå ner och kolla om det finns en annan tid till att tvätta. Som någon tidigare typ nu. Så kan jag bara få det klart. Jag vet inte varför jag tog den här tiden 16-19. Jag är ändå hemma liksom. Men ja. Jag vet inte riktigt hur man tänkte där. Men tänker jag någonsin är min fråga. Nej. Nu kommer ett samarbete med Mad Lady. Som ni kanske vet så är det då Singles Day. Och det här firar Mad Lady med en stor kampanj. Det här är bättre än Black Friday kan jag säga. Och det är 25% på hela sortimentet. Och det tar inte slut där med min kod Mirabelle med stora bokstäver. Så får ni 5% extra rabatt. Allt kommer finnas länkat i min beskrivning. Om det är någonting som ni tycker är snyggt, så kika där. Mad Lady har 3 längder på sina byxor. En short, en regular och en tall. Säger man regular? För att alltså min engelska är så keff. Men de 3 i alla fall. Så först ut har vi dessa kostymbrallor. Det är ett par gråa som är tight upp till. Och sen så går de ut i bootcut. De är också högmidiga. Här kan ni få en close-up. De har en resår som går mitt i byxan. Vilket jag kan tycka gör hela grejen. För då ser de helt plötsligt mycket mer uppfixade ut. Och dessa byxor har jag i en storlek XS i regular. Och de är lite långa, vilket jag älskar. Jag är 1,62 ungefär. Men som sagt, en grej jag älskar är när byxorna är lite långa, att man nästan inte kliver på dem. De sitter skitbra, de är väldigt sköna. Och sen är det bootcut också, vilket gör att de får lite pluspoäng. Next out har vi dessa skinnbyxor. Och jag är inte så mycket för skinny jeans eller skinny fit eller vad fan man säger. Jag vet att det är extremt många som passar i det, men det inte jag. Men jag kommer ändå visa upp de här för er, till er som tycker om skinny. Detta är även i en mörkbrun färg, vilket jag tycker är skitsnyggt. Sitter så här. Och den här är också i storlek XS i regular. Mad Lady har ju ganska stort utbud på sina byxor, så man hittar ju någonting till en själv som man tycker om. Men jag kan absolut tänka att ni som tycker om skinny har ett jävla kap här. För det är bara att det här passar jag inte. Jag vet inte varför. Men det är en smaksak. Vi fortsätter på spåret med skinnbyxor. De här är ganska liknande de jag nyss hade. Bara att de är svarta och också skinny då. Min första spontana tanke är att det är väldigt skönt material. Det har alla möjliga byxor. Så här sitter den. De är också ganska stretchiga för att vara skinnbrallor, vilket är asskönt för att jag hatar byxor som sitter obekvämt. Men det är inte de här. De är skitsköna. Dessa är även matta. Om vi jämför med dessa så ser ni att de är matta. Här har vi ett par jeans. Passformen är en dröm på de här. De är även högmidjade. Verkligen jättesköna. De går liksom och stretchar ut. De sitter inte hårt så man inte kan andas. Samma här är ju att det inte är byxor som går ut. Vilket inte är riktigt i min typ.
Men byxorna överlag, om man tänker bort om det är min typ eller inte, är skitbra och det finns inget att klaga på. Det är bara att jag får fram att jag inte passar i den här typen av modell. Men jag vet att det är så många som älskar skinny jeans. Vilket jag fattar, alltså det gör jag verkligen. Nu kommer mina all time friends byxor. Jag har ju de här i alla färger som går. Och det är för de är så förjävligt sköna och så förjävligt snygga. Det är ett par kostymbrallor och de här är nu i beige färg. Så jävla sköna, det känns som man har på sig mjukis när man är uppklädd. Alltså det är helt jävla amazing. Jag älskar de här och jag har visat de här i varenda jävla Madlady haul sen jag började samarbeta med Madlady typ. Dessa har jag i storlek 34 i längd 30. Jag glömde nämna i de här jeansen jag just visade, där har jag storlek 34 i storlek regular. Och i de matta skinnbyxorna har jag storlek 34 short. Så ni vet vad jag är för storlek, så ni kan utgå från mig, tänkte jag bara. Men ja, de här. Mwah, I love. Så glöm nu inte min kod Mirabelle med stora bokstäver om ni vill ha 5% extra på Madlady's grymma kampanj. Som redan ligger på 25% på hela sortimentet. Tänkte ta mig ner och kolla om det finns en annan tid till tvättstugan, alltså som är närmare tills nu liksom. Klockan är 2. För då har jag någonting att sysselsätta med mig också. Men jag liksom lever i Rasmus jobb merch tröja. Alltså den är så fucking skön. Ja, jag älskar den. Så det här kommer ni se mig i framöver, kan jag lova er. Jag håller på att lyssna på ursäkta. Och ska gå ner och kolla nu. Alltså håll tummarna för mig, annars får jag väl redigera liksom. Men jag har ju kommit ikapp med alla mina videos och allting, så jag vet ju liksom inte riktigt vad jag ska redigera då. Mitt hår, alltså vad är det här för jävla tofs? Ser ut som en fucking, jag ser som hon i Grinchen, den här lilla tjejen. Ja, det är jag hon. Här ser ni lite av tvättsugan, men ja, de har ju tiden nu, så det var ju kul, det var ju kört. Och jag vet inte om någon kommer samtidigt som mig när jag tvättar. Men jag ska försöka visa er lite mer när jag väl har tid om 2 timmar. Men jag får väl gå upp och packa i ordning och så här dela upp kläderna typ så länge. Jag vet inte vad fan jag tänkte. Det är skitfint väder idag också. Så det tycker vi om. Men det var ju kul att man inte kunde ändra. Nej. Jag och Hanna tog en promenad och jag är helt röd i ansiktet. Man var snygg, så som jag har tränat liksom. Så bra kondis har man, kan inte ens gå en promenad. Men nu ska vi gå ner i lokalen och som tur är så ligger den liksom i samma port som mitt, alltså min lägenhet. Vilket gör att jag kanske inte blir lika hatad av mina grannar. För att jag också bor här, eller jag vet, det känns bara som det. Så vi ska gå ner med några av Halloween-grejerna och även kika i lokalen. Vi kollade igår genom fönstret, men ja, man kan ju få en titt inuti tänker vi. Hoppas den är fin nu. Kolla, alltså jättebra med utrymme. Här är liksom där jag tänkte att vi ska upp e-pong och lite sådär. Tapetsering och lite sådär kan man ju ifrågasätta, men vem fan bryr sig om det? Och så är det toa och kök. Åh, gött ju. Här har man 1 miljard bord också om man vill ställa upp så man kan köra e-pong, vilket vi har tänkt. Och det här är det lilla som jag har beställt. Sen har ju vi massa hemifrån som jag ska åka och hämta. Så att man kan få upp lite mer. Och nu blir det en jävligt sen Halloweenfest. Sist ut, men det bästa till sist. Mm. Det vet vi. Nej, men det här blir asbra. Jag tror det blir skitbra. Så kan man typ ta bort det där liksom. Alltså vem fan ska sitta där och fixa och dona lite. Men ja, jävligt nice. Det här blir bra. Ja. Eller vad säger du? Jag vet inte. Om en timme så har jag min tid för tvätten. Så jag tänker att jag ska typ plocka ihop och så här färgsortera. Så att jag har det klart. Och sen så skrev jag en lapp här. Hej kära grannar. Jag är nyinflyttad här. Så den 12/11 lördag kommer det vara en liten inflyttningsfest i lokalen. Så det kan förekomma ljud, snälla ha överseende. Är det något så skicka iväg ett sms. Men min jävla handstil är så fucking ful. Så jag tänker att Hanna får skriva om den. För nu ser det ut som att det är liksom en 15-åring som har skrivit här. Och det kan man inte ha. Man måste ju få gott intryck någonstans. Så en bra handstil är ju göra susan. Så det får hon göra. Mm. Vi har ju haft den här som liksom tv-bänk för nuet. Men jag har beställt den som jag ska hämta imorgon. Och sätta upp här bakom. På grund av det så ligger det massa kläder liksom här. Man bara var fräscht för att den går inte öppna. För när tvn stänger hela locket. Så det ska jag ta bort. Eller jag ska ta bort tvn och plocka upp alla kläder. Så jag har 3 påsar. Svart, vitt och färgat. Så kör vi. Ser ni solen här? Jag har så jävla tur med solnedgången. Jag ser ju alla. Det är liksom vatten här. Så det är så fucking mysigt. Jag älskar det. Jag är här och ni ser ju de här 2 är man får jobba med. Jag har ju 4 kassar och det tar typ 1 timme för tvättmaskinen att liksom köra. Jag har varit väldigt bortskämd med att inte behöva tvätta och sådär i mina dagar. Så det är något jag får lära mig nu, men det är skitlätt. Alltså det är bara in med det och trycka på en jävla knapp och så kör man. Så det gör vi. Jag har då upp vit tvätt, svart tvätt, blått,
grönt och rosa och rött. Nu kör vi. Och så har vi flytande tvättmedel som vi häller i. Och sen kommer jag tillbaka om en timme och då byter jag. Jag tar ut det här, lägger i torktumlaren och in med det andra. Nu går jag där och möter Rasmus, han har super jobbet. What the fuck, vad fort den kör. Nej men gud, det känns som att den spricka. Det är ungefär en kvart kvar av den första rundan av kläderna. Så jag passar på att börja sminka mig nu. Tänkte ta en dusch, men jag skiter i det. För jag duschade i mitt hår igår och duschar det nu måste jag föna och allt jävla skit. Utan jag hoppar bara in och duschar kroppen sen innan jag drar. Men smink i alla fall. Och nu glömde jag att lägga tärnrövel. Man var kul. Man kan tydligen lägga det innan man börjar sminka sig, men det vågar jag fan inte riskera. Jag kan inte komma dit och bara, tja, jag la tärnrövel nu då. Det är därför jag ser så här och ser helt förjävligt för jag typ har gjort fel eller någonting. Så jag skiter i det. Vi får ta bronzer och försöka fixa upp det på det viset. Och det är alltid så svårt med event för man vet aldrig vad folk har på sig. Alltså vissa kommer ju med liksom klackskor och klänning. Ska man gå där? Eller ska man gå lite mer simpelt? Alltså jag vet inte. Jag vill inte liksom komma dit och vara jätteuppklädd och alla bara, vad fuck kom på sig? Det här är ingen gala. Men jag vill inte heller komma dit och bara, vad fuck kom på sig? Det ser ut som en mjukis. Alltså förstår ni? Åh, nej, skitsvårt. Men i alla fall, 17.05 är klockan och våra tåg går typ 19 och så börjar vi eventet 19.30. Hanna ska upp väldigt tidigt imorgon och jobba. Hon ska upp 04.30. Man bara, gud vad nice. Så vi ska vara där i typ en timme hade vi planerat och sen drar vi hem. Och det blir jättemysigt. Det stod att de bjuder på bubbel och snittar och massa härligt folk bara. Så att jag är supertaggad. Men jag drar på någon podd och så sminkar jag mig helt enkelt. Så får vi se hur mycket tid jag har över. Jag vet inte om jag kommer hinna sminka klart mig heller. Jag har ju ungefär en kvart på mig innan första lasset är klart. Men då får jag bara komma tillbaka och sminka mig. Det är inte värsta grejen. Det är fan en minut att gå typ. Så det är lugnt. Ja, jag kommer väl inte så värst långt. Det är lite eyeliner och lite annat skit kvar. Men det är ner. Ta ut det som har tvättats. In i torktumlan och in med det nya. Och vad är det med killar eller män när de kommer hem? Att gå runt nakna. Alltså jag förstår inte. Liksom frysen inte. Eller alltså va? För det är ju nämligen min lilla man här ute. Eller ja, han har ju kallingar. Men vad fan, det gör ju inte så mycket för världen. Vi ska åka och handla thai-mat efter vi har varit i tvättstugan igen. Så att jag sminkar, eller jag fortsätter sminka mig när jag kommer tillbaka. Mm. Nutella-macka. Alltså jag ser ut som, alltså fan alltså. Kolla mig hur långt mitt hår är. Tycker du är jättefin. Ja, så vi ses när vi är i tvättstugan. Här håller bebis på att plocka ut skiten. Så ska det in i torktumlan och det är i ett annat rum. Nu går jag runt med den här, men det är, alltså jag bryr mig inte. Det är jättebra, massa med stora maskiner, de har allt. De har liksom torkskåp, de har torkrum, torktumlare, tvättmaskiner, allt. Så det är jävligt nice att man får verkligen mycket och det är bara in med det. Jag trodde det här var skitjobbigt, typ, jag orkar inte, men man tvättar ju typ. Alltså när tvättkorgen är full, då bokar man en tid typ samma dag och så kan man bara gå och tvätta, det är skitbra. Så jag tror faktiskt inte jag kommer behöva fixa något tvättmaskin i min lägenhet. Nu får vi se vad framtiden har att säga, men just nu så tycker jag att det här är mysigt. Jag gillar det. Alltså ser du hur stor den här är? Alltså jag fattar stunden. Vi har handlat nu och är på väg in och om 20 minuter är tvätt nummer 2 klar och även torktumlaren. Så det var bra timing. Så nu ska jag fortsätta fixa mig och käka ska vi göra också. Så det vi tog, och jävlar vad tung den här var, kyckling, friterad kyckling med ris och jag tog en Zingo men den var slut. Så jag vill ta en Pepsi Max, jag hatar det, jag vet inte varför jag tog det. Men jag tycker bara Zingo är gott, alltså av de här 7-Up och skit, men ja. Och vad tog du? Kyckling, cashewnötter. Så vi har ingen tv at the moment, men datorn har vi, eller vi har ju en tv som jag visade förut, men den är liksom där bakom. Man får så, alltså extremt mycket mat av den här thai-grejen vi beställde ifrån. Det är liksom 8 typ kyckling, friterade kycklingar och ris. Och här har vi babys, bebbes. Alltså jag har så svårt för det där. Det blir lite stressigt här, men mitt hår satt jag bara upp i sån här klämma. Mitt smink blev skitfult, men åker jag inte bry mig. Och sen tog jag bara på mig en sån här tubtopp, blazer, min jacka och ett par kostymbyxor. Så var det med det. Och nu blir jag skjutsad av bebis. Men sluta.
till station. Och sen så ska vi förmodligen ha en bra kväll. Det är, alltså eventet är ganska kort, det är 1,5 timme. Och vi ska vara där i typ en ish för att Hanna behöver åka hem. Men vi åker dit och hälsar på och har det trevligt. Det blir skitnice. Alltså det är inte varmt längre kan man ju säga. Nej. Det är fan kyligt som fan. Och vi är på perrongen. Väntar in tåget som kommer om en minut. Så ska vi röra oss. Det är så sjukt att vi har samma stationer. Jaha. Så var det inte förr. Och klockan är 19.08 och vi är framme typ 19.30. Mm. Så vi kommer typ precis när det öppnar. Ska du inte dricka lite bubbel då? Komma dyngrak till jobbet. Det får man inte säga. De bjuder på bubbel. Jag vet. Ett glas. Det är inte värsta. Okej, okay, ett glas. Klunka. Nej. Nu kommer det. Är du nervös? Typ. Jag med. Alltså event, det är sån jävla nervositet. Grejen är, fast jag fattar typ att du är mer nervös. För att jag är bara så här, nobody. Du är ändå så här, men lägg av. Ja men det här är typ ditt jobb. Jag är så här. Ja, det här kommer bli jättetrevligt. Man går in med den inställningen så blir det bra. Ja. Vi har kommit fram till NK och ska gå in. Det kommer vara folk här inne, så jag vet inte hur mycket jag kommer våga blogga. Men jag får... Du löser det. Ta modet och ta ihop någonting i alla fall. Men vi går in och det är en vakt som står här, för de har ju stängt. Så ska vi få tillträde så gå in. Det är nog bara, ni får inte komma. Jäkla unga. Alltså det är så jävla konstigt att vara här när det är stängt. Alltså alla butiker är helt tomt. Och nu är vi framme. Inga folk. Konstigt att vara här när det inte är någon folk. Allt var stängt förutom liksom eventet. Så nu rör vi oss hemåt och vi ska kika vad det är i goodiebaggen. Alltså fan, jag älskar event. Och vi har tagit massa bilder på ja. Så här. Ja, just den här. Jag kan visa polaroidkamera typ. Men det här var skittrevligt. Jo, vadå? Men usch, varför är jag så blind? Vi tog bilder då med den här jävla polaroidkameran eller vad det heter. Och alltså, de är så fula. Vi har kollat på en, eller två, vi tog, och så fick vi den där och han bara, ta lite bilder typ. Och vi bara körde all in och så ser man för jävligt på alla. Men klockan är inte så mycket, vi drog 20.30 därifrån. Så vi var där lite mer, eller lite mindre än en timme. Men det var skittrevligt och eventet var som sagt på 1,5. Och vi träffade lite folk vi kände. Och sen fick man bubbel och de hade snacks, de hade muffins. Alltså deras muffins var så fucking goda. Helt sjukt. Bilderna blev ju pissfula kan jag säga. Alltså jag ser ut som en vampyr på varje av dem. Jag tänkte visa vad det var vi fick i goodiebaggen. Så vi kör. Jättegeneröst. Alltså det här, ja. Inga ord för hur generöst det var. Men först är det sån här headband. Ett band man liksom knäpper på skallen när man ska sminka sig eller lägga tan rebel. Och sen har vi denna då. Jag har ju en tan rebel. Och det här är den andra som är så här. Jag har ju den andra som sagt, men det finns ju två. Så den här fick man, den. Man fick även en sån här liquid som följer med. Och även laddaren. Jätteschysst. Alltså, tack som fan till Tan Rebel. Mot, ja, förmodan har jag den här då. Det var asschysst ändå och det här är en jättefin present. Men tack så jättemycket till Tan Rebel för ett jättefint och kul event. Vi har hängt upp den där lappen nu som jag visade tidigare idag. På dörren. Alltså jag är skitnervös. Grannarna ska döda mig. Men vi får ta det som det kommer. Alltså jag tänker ändå en inflyttningsfest måste de ju kunna brösta. Annars hade jag haft den här liksom. Alltså alla vuxna jag har pratat med bara, varför har du den inte bara i din lägenhet? Så jag är faktiskt snäll att boka lokal. Men ja, vi får se om det går käpprätt. Va? Du får bjuda grannarna. Ja, alltså verkligen. Jag får skriva att de är välkomna ner om de vill. Och när jag har varit borta så har Rasmus packat ihop från sitt rum, hans pojkrum där hemma. Och kommit med sina saker. Imorgon ska jag städa också för att det kommer ju folk på lördag och vill kolla lägenheten och sådär. Så här har vi en påse som han har packat med. Och här har vi våra kläder som var i tvätten. Och här har vi det andra. Han har ju sin del här med kläder och han har ju bara lagt det så här. Nej, tre är faktiskt upphängda. Och vi köpte ju galgar häromdagen, men han ska typ köpa några så här lådor, så här organiseringslådor. Så det ska vi göra först imorgon. Och tänkte bara säga godnatt nu och tacka för att ni kollade på vloggen. Och tacka till Tan Rebel som ordnade ett jättefint event.